Hej liten. Vad gör du? Hej hej. Ska du vinka? Hej hej. Ja, vad händer nu då? Jag blonderar håret. Så du ska se ut som Blondinbella. Du ska byta namn till Blondinstina. Namn till Nipponstina. Ja, men det har du gjort. Berätta varför du gjorde det. Nej, men det var ju så här. Nipponstina var ju mitt varumärke från början. Sen flera år tillbaka. När jag designade kläder. Och då bloggade jag lite också under Nipponstina. Men det var mest liksom för att reklama lite för min butik och ateljé och sådär. Mitt märke. Och sen när jag blev gravid med Ennis. Då tänkte jag att nu ska jag blogga på bebisfronten. Och då var det liksom naturligt att det skulle bli Nipponbebis, såklart. Så då startade jag Nipponbebis-bloggen och det var då jag gick in för att börja blogga liksom som en mamma-bloggare. Och då blev jag en sån här riktig mamma-bloggare, tycker jag själv då. Som går på events och sånt. Så då blev det Nipponbebis. Och sen så kom det en bebis till och så att då kunde man liksom köra vidare på det. Men nu tänker inte vi, eller Johan, att vi ska ha fler bebisar just nu i alla fall. Nej, jag har nog producerat färdigt i mitt liv. Det vet inte. Det är ju lite bebis fortfarande, men snart är hon inte det. Så det kändes som att det var ganska bra i tid att byta tillbaka till Nipponstina. Men liksom, det här... Jag håller inte på med så mycket butiksverksamhet, utan det är ju mer den här vanliga Nipponbebisbloggen som har fått heta Nipponstina. Lite rörigt, men jag tror ni fattar. Det är inte så svårt. Det är inte så komplicerat som det låter. Men det var dags att byta tillbaka, kände jag. För det kändes också konstigt när Johan taggade Nipponbebis, min fru Nipponbebis. Det känns konstigt, eller hur? Ja, det var lite konstigt. Eller om Mikael Bindefeld skrev så här: Nipponbebis, du är så vacker. Eller ja, just han skrev det en gång. Ja. Nej, det blev konstigt. Ja, lite konstigt när Mikael Bindefeld tycker att en nyponbebis är vacker. Men Nipponstina hade gått bra. Ja. Ja, och just ni är ju väldigt vacker. Det som är roligt med namnet Nipponstina. Yeah. Det är att folk tror att du egentligen heter Stina. Alltså, alla vissa... som skriver mig skriver hej Stina. Ja. Det är ju inte alls något konstigt. Men berätta hur det ligger till. Heter du Stina? Eller vad är grejen liksom? Jag är döpt till Kajsa Stina Tusberg. Egentligen. Egentligen heter du inte Kajsa Stina. Nej, för utan... Stina är mitt andra namn. Men det är som att, det är som att jag skulle kalla mig själv Hans Johan. Okej. Okay. Och när du växte upp då, vad hette du då? Då hette jag Kajsa. Men Ingrid, som var bekant till mamma och pappa, eller är, hon har alltid kallat mig för Kajsa Stina. Och jag har alltid tyckt om det så himla mycket. Hon är den enda som har kallat mig för det. Alltid. Och dina föräldrar, vad säger de då? De säger Kajsa. Nu för tiden då? Ja, det är ju du också. Ja, men det är för att jag är lat. Ja, jag tycker att det är så långt att säga Kajsa Stina. Fast jag säger Kajsa Stina ibland. Mm. Men sen tyckte jag väl någon gång efter gymnasiet eller så att ja, men Kajsa Stina är bättre artistnamn än bara Kajsa. Ja, men det är det faktiskt. Ja. Men jag måste ändå säga att Kajsa är ett väldigt, väldigt gulligt namn. Ja, så när man ropar Kajsa efter dig, var man nu är någonstans, så får man så här gullighetskänslor i kroppen. Ja, jag tycker att det låter lite konstigt när man säger mitt namn. Bara Kajsa. Tycker du? Ja, tycker jag. Men jag får mer gullighetskänslor i kroppen när jag säger Kajsa till dig än när jag säger Kajsa Stina. Men för det då känns mer personligt. Fast jag skulle aldrig säga så här, min fru Kajsa skulle jag aldrig säga till någon. Nej. Eller om jag presenterar dig, jag är gift med Kajsa Stina skulle jag ha sagt. Kajsa, ja. Jag ska bara ringa upp Kajsa Stina och fråga. Jag är mer van med att säga Kajsa Stina. Ja. Men jag är ju mer van med att säga Hans Johan. Johan känns lite konstigt. Idde då, vad ska hon bli kallad när hon blir stor? Idde liten. Var är du? Är du där? Kan du vinka? Kan du vinka? Nej, det ska du inte. Okej, vi har ett litet projekt här nu då. Som vanligt.
Vänta, vet du vad du ska få göra nu? När jag har ställt in skärpan klar på den här sega kameran. Yeah. Det där får du inte ta med. För det är med i förra klippet när jag svär. Nej, folk kommer tro att vi är hemska människor. Okej, nu ska du få visa lite här, det här köket. Vi håller på här och... Vi håller på och river och river, och om ni kommer ihåg den här julspecialen av Älskar Unge som vi gjorde, stod i Kajstina vid en köksö och bakade och hade sig. Nu är den ett minne blott. Och nu står köksön hälften i boden och hälften är på tippen. Men det händer spännande grejer här, berätta. Ja, vi ska byta köket här. Och det vet ni redan. Och ön har åkt ut igår här då. Vi fick hjälp av våra med buller och bång. Stora pågar. Ja, så nu har vi liksom börjat. Sen så ska vi riva resten av skiten också. Sen så kommer det ett fint IKEA-kök. Och vi ska lägga nytt golv. Och golvet lägger vi nu själv, va? Det hade jag tänkt göra. Det är målet. Ja, målet. Och vi ska låna en såg av vår granne. Ja. Han tog mod till mig och frågade igår. Ja. Och han sa ja. De är sådana grannar som har allt. Så det ska vi få låna när vi ska göra golv. Det som låter är Idde som jag tar med klämmor. Ja, jag trodde det var du som steppade bakom. Ja, nej, jag har inte lärt mig det än. Nej. Men jag ska. Och, ja. Och sen ska vi skriva lite stomma själv, men sen tar vi lite hjälp. Man ska inte ta sig vatten över huvudet. Ska vi kolla lite? Ja, vi kollar. Ja. Idde, hon håller på här och grejer. Det får hon göra. Okej, det står en väldigt massa disk där, och om jag inte visste varför så skulle jag nästan skämmas för att visa upp det, men... Det är ju du som inte har diskat. Alltså, är det mitt fel? Ja. Fast lite är det ju ditt fel, eftersom diskmaskinen har gått sönder här när du har varit... Nej. Vad är det som har hänt egentligen? Ja, diskmaskinen är paj, och vi känner att vi ska byta diskmaskin när nya köket kommer, men det är om en månad. Så att man vill ju ha någonting där. Och du har ju köpt den här för 10 000-tals kronor. Och för 5 år sedan. Och så var den paj. Och så kom reparatörstackaren idag. Och sa att det här är knappt lönt att laga. För det kommer gå på nästan 4 000 spänn alltihopa här. Och, så att, och sen får vi ju alltså en ny diskmaskin här. När vi får vårt nya kök. Ja, får. Vi köper. Ja, vi köper. Vi är ju inte sponsrade av IKEA. Nej. Ja, det var någon som ville tro det. Nej. Så, ja, och då tänkte vi ändå så här. Vi tar den till kontoret och så. Om de nu kan laga den. Men vi har ju en diskmaskin där. Det är bara att den luktar lite äckligt. Så att, den är paj. Så därför så måste vi diska allting för hand. Och vi är en ganska stor familj. Nu denna veckan är vi lilla familjen. Ska det bli lite mindre disk. Mm. Men ja, så här ser det ut, och vi ska ha nytt kakel och vi ska ha allting ska vara nytt. Okej, nästa steg då är vår rivningshets. Ja, det är den här. Okay. För den här biten, ja, ska vi inte behålla alls, utan vi ska bara ha ett sånt kök. Precis. Ja. Och min plan här, först ville jag ha detta för att sluta överskap, men du vann ju där, Johan, att vi bara skulle ha så. Det var ju en kostnadsfråga också, för att om man ska ha en fin bänkskiva, så det som vi ska ha, vad kallas det där? Kvarts. Och sen gör en sån här liten L-form, som ni ser att det är L-form här. Då kostar det en jäkla massa pengar, så att jag tyckte egentligen, vi kör rakt här. Ja, och jag gav mig då, för en gångs skull. Och så gör vi köksön lite större också, så det blir mer förvarande. Ja. Och sen här på denna väggen. Nej! Hon har provat något nytt. Ja, är ni så? Vi får väl se vad det är. Okej, berätta då. Det ska vara nytt kakel här, se vad det blir. Mm. Men jag tänker att det ska fortsätta upp på väggen här. Så hela denna bit, och sen stannar vi dörrhålet där. Så hela denna biten blir kakel av samma som vi har där. Ja, men det är ju ganska ballt, ja. Ja, men jag tycker nog det. Jag är tack för det. Och sen ska vi sätta upp några liten små hyllor här och så. Kanske i kaklet och kanske handdukskrokar och lite... Jag har lite skojiga idéer där, för att göra det lite personligt då, eftersom jag fick ha så himla personligt kök då, som du tycker att det ska vara så här lite svenskt, så att alla människor tycker om det, så att vi får mycket pengar när vi säljer. Det var en bra sammanfattning. Så är det sån här lite. Jaha. Ja. Jag har nämligen varit med om att jag har stått och renoverat i 2 veckor, och sen när det ska säljas så säger alla som ska köpa,
Det här golvet tycker inte vi om. Och så får man en budgivare och det första personen gör när man har köpt det är att riva upp allting som man lagt ner 2 veckors jobb på. Känns ja, det är så. Så du tror att vi får en högre budgivning ifall vi har mer svenssonaktig inredning? Ja, sen är det ju inte särskilt svenssonaktigt ändå om man säger så. Det är ju inte så här bonromantik direkt, utan vi gillar ju så här modern stram stil i alla fall. Jag tittar på det modernt och stram. Ja. Jag gillar det mer konstnärligt. Ja, det gör det. Det här, ja, men vadå? Om jag ska titta här, då är det ju faktiskt inte min stil. Om man tittar där långt borta så ser man en bänk där med massa så här målarburkar. Det är inte direkt jag. Nej. Det här skåpet hade jag faktiskt aldrig valt själv. Det var så billigt på Ikea, den fyndhörnan. Men jag ska ju göra en makeover på det så småningom. Ja, just det. Skitsamma. Ja. Fakta på skärpa. Ja, så. Dagens projekt är att sätta upp en till barngrin för att kunna stänga ut hundar och bebisar. Ska vi se? Ja. Här är en av dem som vi ska stänga ute. Lilla ungen. Ja. Vad gör hon? Här i detta hålet. Ja. Ska du upp en sån här grind likadan. Just det. För att 2 anledningar. Här ut kryper Idde. Jättemycket. Hon vill absolut ut dit. Där har vi allt sånt som hon då inte får röra. Nu har vi ju tillfälligt skafferi där också. Med mjöl och sånt. Och det är inte så kul kanske. Om hon då gräver det. Och sen finns ju massa små sten och så. Man kan inte stå där med dammsugaren i högsta hugg hela tiden. Så. Hon får inte vara där helt enkelt. Och för att vi ska slippa liksom. Ja, ni fattar. Och sen är det den här lilla krabaten. Lennon heter han. Som är nyklippt. Och ser ut som ett litet lamm. Han är jättegullig. Nej, nej, nej. Är det jag som har klippt honom? Ja. Mm, han är lite speciell hund. Den här. Väldigt fin på många sätt. Men han är också väldigt jobbig på många sätt. Och han tigger när vi äter. Han kan inte lära sig. Han kan helt enkelt inte lära sig att inte tigga. Så vi måste stänga ut honom. Och för att han ska slippa vara på lilla toaletten här. När vi äter. Så tänkte vi att om man sätter grinden här så kan han vara där i hallen. Just det. När vi äter. Sen är det också så att han har en mysig koj där. Som är full med våra halsdukar och mössor och sånt där. Ska och jag kunna nu när det blir vår sommar. Men jaha, men han kanske kan få en liten korg där. För han tycker det är mysigt där att vara där. Han vill gärna vakta lite. Han då. Brukar sova där på natten. Ja, han vaktar. Kolla nu, nu går han ut där. Och sen så hoppar han där till korgen där. Åh, lilla Lennon. Ja, och han heter Lennon. Men vi kallar honom för Lendon. För att barnens småkusiner sa det när de var lite yngre. Lendon, så är det gulligt. Ja, och sen ibland, eller ofta, typ nästan varje dag, så har vi öppen dörren där och så lastar vi saker mellan hemmet och bilen. Väldigt mycket kamerasaker hit. Sen så river vi någonting med det. Väldigt mycket inne. Och för att Lennon inte ska smita ut, för då har vi grinden öppen och så också. Och han smiter utan blir stressad när vi ska någonstans. Så då, när han har grinden så kan han vara där, tänker jag. Just det. Så det är flera olika behov och små problem som nu blir lösta när vi gör den där. Nu ska vi visa här hur annars går till. Ja. Här har vi då vår lilla bebis som snart fyller 11 månader. Som går ut hit och hittar massa saker, olämpliga saker att stoppa i munnen. Hon stoppar allt i munnen. Hon stoppar allt i munnen. Hidde! Vad gör du? Vill du titta dig själv i spegeln? Jag gillar att hålla på med spegeln också. Den sitter ju fast på väggen. Men jag är ändå lite rädd att den ska ramla ner. Hon tycker att det är kul att titta där. Ja. Så därför tar vi bort allt det roliga då. Ja. Nej, men så nu tänkte jag att jag ska filma dig när du sätter upp. Ja, det får du väl göra. Då byter vi av här då. Ja, vi kan göra titta. Den här. Black and white. Ja, just det. Jag måste också lära mig. Vi driver ändå ett produktionsbolag inom tv. Då måste jag också kunna filma lite ordentligt. Ja. Trött? Jag filmar ju nu. Ja. Mm. Ja. Mellotrött. Ja, lite. Jag kom faktiskt hem 4:15. Inte igår.
Nej, men sen sov jag och sen så liksom blir det ju... Ja, det blir konstigt. Det är okej, vad trött. Okej, här är grinden. Här är grinden. Är den likadan som de vi har? Vi ska bara slänga Bäpan. Den här. Det här är viktigt när man har småbarn att man slänger. Ja. För det innehåller så här konstiga små kulor. Det är nog den första som har tänkt på det. Det är viktigt att man slänger dem. Det är bra att du utbildar. Mm. Jaha. Ja, ska vi se. Nu tar vi lite paus så kommer vi tillbaka med lite tid. Hej då. Tack, tack, tack. Så kollar man där lite hur man gjorde. Så. Vet du vad, Ideliten? Ska du hämta dem där? Ska du hämta dem? De vill gosa. Ska du hämta dem? Titta. Titta där. Ska du hämta dem? Där. Titta där. Ska du hämta dem? Nej, nej, inte dem. Utan hej, Ideliten. Dem. Dem. Dom, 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 dom. Ska du ge mig dem? Dom, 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 dom. Tack. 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 Och bra, Ideliten. Jätteduktigt. Börjar det likna någonting, Romin? Ja, jag lyckades ju trots att vi har en liten tjuv av plastkåpor här. Mm. Så lyckades jag. Nu ska man bara liksom skruva på de här. Justera det så att det blir rätt klick. Ja, precis. Har du någon liten sax så kan vi... Jag har alltid en sax på mig. Har du det? Jag är sömmerska. Du är ju det. Bra gjort. Ringa och öppna på båda hållen, det är det som är bra. Kan man inte det med alla sådana där? Ja, det vet jag inte. Vi har ju då köpt det här från ett visst företag som vi inte nämnde namnet på. För de har inte sponsrat oss. För de har inte sponsrat oss. Men om de vill sponsra oss, hör av er. Då får man betala pengar. Ja, och då ska vi säga namnet i väldigt positiva ordalag. Nu är det Ideliten. Nu håller hon på med lamporna här. Ja, inte helt okej. Ja, okej. Nu ska jag skölja håret. Ja. Jaha. Du ser lite ut som hon i Spice Girls. Gary Halliwell. Ja, eller hur? Ginger Spice. Hon hade ju lite sådär. Ja, fast längre. Och lite rödare. Men jag var Porsche Spice. Just det, för du är så jäkla sportig. Jag har öppnat med munnen. Men jag hade ju glasögon. Ja, just det. Det var ju så jobbigt. För när vi skulle uppträda, man hade ju inte linser på den tiden. Och jag gick ju dessutom i trean. Ja, men det är ju skitlänge sedan. Och jag hade ju... Det är ju så här som 40-tal. Jag hade ju... Slita. Det är ju jag som var med dig. Det är ju du som är gammal. Ja. Och jag hade ju så dålig syn redan tidigt. Så när vi skulle uppträda i skolan på fredagarna, då fick jag ju utan glasögon. Mm. Och vi skulle ju dansa. Ja, just det. Så, du så jag snubblar. Såg aldrig. Alltså nu har jag bara en strumpa. För att jag skulle ta... Nej, vet du vad? Det här är din variant av Michael Jackson. Han hade ju alltid en handske bara. Just det. Ja. Och nu... Nej, men jag skulle ta ner duschen i badkaret så var det blött där nere. Och då tänkte jag att det räcker att jag sätter en fot. För att komma upp och ta den. Så tog jag med en strumpa. Du offrade en strumpa. Jag sen glömde jag ta på den igen. Ja. Men blev det snyggt då till och med? Jag hade precis skaffat sofistikerad stil. Så länge höll det. Ja, du hade det ju. Mm. Nej, men det där är ju fint. Det ska bli lite blekare. Jag tror att du sticker ut. Du är liksom lite... Sen får du göra lite sådana här roliga håruppsättningar som du gjorde förr i tiden. Mm. Lite så här snirkelig snark. Eller vad?
slinger i snurr. Rockabilly. Ja, men någon sån där lite roligt som du gjorde. Det tyckte jag var ballt. Sånt blir jag inte mycket av nu för tiden. Nej, för du är en sån himla småbarnsmamma. Ja, jag är det. Går och bär toabalar och blöjpaket och... Från Ica Maxi. Två stycken snorungar som... Älsklingarna. Mm. Ja. Nej, men det här blir väl bra. Det ska bli lite blekare. Men detta är sån toning som man liksom... Det tvättas lite successivt bort. Så. Mm. Ja. Så att, ja, men det blir fint på barnmässan. Ja, det blir det. På barnmässan då kommer jag också vara där och filma en massa. Ja, vi ska köra Studio Nypon, Stina. Ja, det blir jättekul. Ja, vi får se vem som vill komma och bli intervjuad. Ja. Beppe har sagt att han ska komma i järnkontoret. Och honom har vi träffat en gång innan. Just det. Eller några gånger, men på film en gång. Ja. Så han ska komma och berätta lite om sin ADHD-diagnos. Just det. Så vi hoppas att det är fler som hakar på. Ja. Vloggarna kommer också att komma. Och så kommer jag jättebra tävlingar. Jag har ju sagt detta i ett litet klipp. Man kan säga det. Kommer tävlingar. Så får jag som är där. Och man kan även tävla på distans, hade jag tänkt. Så man måste inte vara där. Men man har större chans om man är på barnmässan i Karlstad. Och jag kommer att tävla ut en vagn från Green Tom. Mm. Och en bilbarnstol från X-Kid. Och sen en grej till som inte är klar än. Så det, ja, det kommer bli roligt. Ska vi filma och ja. Man kan få komma och berätta om man har en speciell historia. Ja, och sen kommer vi fylla vår YouTube-kanal. Och vi har väl kanske en speciell spellista för de klippen då. Som är liksom barnmässan anknutna där. Mm. De kommer heta Studio Nyponstina på barnmässan. Just det. 2016. Precis. Typ så. Så att stay tuned. Det blir ball. Ska vi säga hej då? Ja, kan vi då? Ja. Hej då!